Vi har socialarbetare och vi har team av människor som hjälper dem tillsammans med socialarbetare, och det är jurister och det är psykoterapeuter och psykologer. Och vi självklart också letar efter andra möjliga resurser inom miljö, vad vi kan få för den människa, eller läkare eller någon annan institution som kan hjälpa till. Men vi har också hotline, människor kan ringa till oss och fråga olika frågor om arbete utomlands, eller det är också några offrar själva som ringer och säger att det är sån situation, och vad kan de göra. Men för att komma hit och för att arbeta det behövs motivation, men motivation saknas i många fall var är människohandel, därför de har tappat hopp att någon myndighet eller någon person kan hjälpa dem. Därför tills just nu i deras levnadssituation ingen har varit med dem när det behövdes. Det behövs också räkna med det att många av dem som har kommit här och som har lidit från prostitution eller människohandel, de har haft någon erfarenhet av våld i deras liv. Och det är också någonting som vi arbetar med, våld mot kvinnor, och vi ser det som en stor preventiv medel för att de hamnar inte i människohandelssituationer.